Rättegångarna avlöser varandra. Vandalism och provokationsverk tränger undan annan svensk konst. Fredrik Cesson är en verksam konstnär i Stockholm. Jag anser inte dem vara konstnärer. Jag anser att de är narcissistiska, navelpetande nollor. Trots det breda utbudet har fokus bara legat på skandalerna. Har det blivit så att konstnärerna tvingas gå över gränsen för att överhuvudtaget få synas? Ja, det kanske är positivt, men det har ingenting med konst att göra. Alltså, marknaden drivs egentligen av ett fåtal aktörer. Dels är det gallerier som är innegallerier och de bestämmer själva vad som ska visas eller inte visas. De bestämmer vad som är inne eller inte inne. Sen har du de etablerade konsthallarna och de är fega och där bestäms också vad som är inne eller inte inne. Så om man inte passar in någonstans där eller om man ligger före i utvecklingen, då är man ganska körd på marknaden. På Moderna Museet anser man att svensk konst tas tillvara. Man menar att det finns en marknad för nya, mindre etablerade aktörer. Nej, marknader har aldrig funnits för konst. Namn som Anna Odell och Lars Vilks kommer vi ihåg nu. Men kommer det vara de som kom ihåg som det svenska konstarvet?